Nu är det dags för finansiellt fredagsmys. Inte vilket som helst, Moa är ledig. Därför har jag tagit in en herrans massa humankapital i studion. Det är en fondspecial. Vi har haft en trevlig morgonkvist på jobbet där förvaltarna från våra buy-fonder har varit här och pratat med personalen för att vi ska bli lite mer uppsjungna. Jag vill naturligtvis dela med mig av det här till er också. Det som är intressant, börsveckan har också varit väldigt trevlig. Det kanske ni också känner i magen. Börsen är upp någonstans 3%. När vi spelar in det här är det torsdag, så att vi är en hel fredag. Allt kan hända. Men det är årets fjärde positiva vecka. Så det var banne mig på tiden. Med oss idag har vi alla buy-fonder. Avanza Småbolag by Skoglund, Fredrik Skoglund. Avanza Fastighet by Norhammar. Och Avanza World Tech by Tin med Erik Springkorn och Peter Norhammar. Varmt välkomna hit. Tack så mycket. Tackar. Tackar. Det är nästan en tid imorgon. Mår ni bra? Utmärkt. Jag är riktigt pepp att vara här på kontoret. Träffa alla era... Alltid kul människor på Avanza. Jag vet inte vad ni gör. Det är någonting med kulturen som ni verkar lyckas med. Vad är det? Nu blir jag väldigt glad. Skönt. Kul att höra. Vi älskar börsen. Ah. Precis som er. Det var det bästa jag kunde komma på. Vi tycker att det är fantastiskt roligt som sagt att ha det här. Det har ju stökat mycket på marknaden och så det är att bli uppsjungna kring vad ni ser i eran kikare nu är extra värdefullt. Peter, vad säger du? Mår du bra? Jag mår jättebra också. Det är verkligen kul att vara här. Och det är roligt som du säger att börsen har fått lite luft under vingarna. Fantastiskt. Så att, ja. Och för de som inte känner till er sen tidigare, och om vi börjar med dig Fredrik, berätta lite kort om er själva så att vi får koll på vilka ni är. Ja, men 17 år som aktieanalytiker men även småbolagsstrateg under en år och så förvaltat i 7 år. Jag älskar aktier och framförallt småbolagsaktier. Det är jag. Peter? Och jag, Peter heter jag då, som sagt, jag älskar bygg- och fastighetsbranschen. Jag tycker det är en härlig motor i samhället, tvärvetenskaplig, många saker att hålla koll på. Det är politiska frågor, det är juridiska frågor, det är ekonomiska frågor, det är byggtekniska frågor. Väldigt tvärvetenskaplig bransch som alla har en anledning att förhålla sig till. Så det är superkul att hålla på med bygg- och fastighet. Jag har sysslat med detta sedan jag tog examen från högskolan i mitten på 90-talet. Så jag älskar också aktier, så just kombinationen bygg- och fastighetsbranschen med det här aktiefokuset, det är jättekul för mig alltså. Mm. Springkorn? Ja, vad ska vi säga? Grundare, förvaltare på ett litet nytt naggande fondbolag. Lite drygt 3 år gammalt, Tin Fonder. Och har hållit på med aktier ungefär lika länge som du, Peter. Och gillar verkligen innovation. Tycker det är kul att vara i den änden av näringslivet som är där vi ser en obeveklig tillväxt på lång sikt. Och någonstans så är det... Vi brukar ju prata om och gemen att börsen går ju alltid upp på sikt. Det är någon slags naturlag och det är helt naturligt. För företagen är ju lönsamt rent allmänt. Och på börsen samlas de allra bästa. Och någonstans det som driver börsen, det är ju produktivitet och utveckling, innovation. Så vi tycker väl att det var en bra idé att så att säga, gå direkt på halspulsorden på det som driver produktiviteten och det som är själva motorn för aktiemarknaden, nämligen innovation. Och brett fokus, brukar jag prata om mjukvara, medicinteknik och digitala varumärken men även hållbar energi. Då. Mm. Om vi börjar med er bild av börsen just nu då. Jag kastar bara ut den så får ni hugga på den. Vad säger ni då? Det är nu liksom fjärde positiva veckan i år i alla fall, vilket är väldigt trevligt. Ja, men jag tycker ni har ju bra timing på att bjuda. Jag tycker det är ett väldigt väl valt tillfälle. För någonstans så känner jag i alla fall jag att våra sektorer kanske var de som gick in i någon slags lite sämre fas först. Och det har gått ett bra tag och företagen går bra. Vinsterna har varit goda. Varenda rapportperiod har vi sett positiva tendenser, men sen har långränteuppställ och inflationsoro gjort att värderingarna nu har kommit ner till en nivå där någonstans har vi alldeles nyss sett mer ränteuppgång. Men för första gången då på mycket länge så ser vi inte ett dropp i de fonder vi förvaltar. Utan tvärtom lite positivt. Och någonstans är det en tecken på att det ändå finns lite mer fast mark under fötterna här. Och det går inte att garantera att allting kommer vända upp härifrån. Men på något sätt så känns det ändå... Vi brukar alltid, när vi får frågor om risker, brukar vi alltid prata om att det är värderingar och multipla som kanske brukar vara lite högre i våra sektorer. Men nu finns inte ens det argumentet lite grann, tycker jag. Nej, det har ju gått ner mycket för ert gebit, så någonstans finns det ju en botten också.
kan man ju känna. Är den vändningen nu blir ju intressant att se. Vad jag kastar vidare frågan. Det är bara att hugga på. Ja, men jag håller med om det. Jag upplever att börskursen har ju frikopplats lite grann från vad som händer i bolagen. Om vi tittar tillbaka, nu är vi snart på väg in i Q1-rapportsäsongen här, men om vi bara kort rekapitulerar vad som hände i Q4 för bygg- och fastighetsbranschen, det var ju faktiskt den bästa rapportperioden som jag någonsin har upplevt ifall jag tittar på tillväxt i kassaflöden jämfört med samma period för ett år innan. Och också om vi tittar på tillväxt i substansvärde per aktie jämfört med samma period innan. Så det är ju rekordkvartal under samma. Samtidigt så ser vi att börskurserna bara faller. Det innebär att de har ju blivit rejält mycket billigare då. Så jag tror ju också att rent börsmässigt så är det ett intressant läge helt enkelt då. Och sen så, men också om vi relaterar till det som händer i omvärlden, är otroligt svårt att hålla koll på alla olika parametrar. Men en sak som jag tror att vi kan vara ganska överens om, det är att vi kommer nog att ha högre inflationsförväntningar under överskådlig framtid än vad vi trodde att vi hade bara för 5-6 månader sedan. Så det är ju någonting som dramatiskt som har hänt då. Vilket vi har att göra med både komponentbrist till följd av pandemin, men också nu råvarubrist som späds på ytterligare av Ukraina i krisen helt enkelt då. Och just och det är den här inflationsrädslan då som har drivit ner börserna överdrivet mycket. Jag skulle säga att det finns ett väldigt tydligt historiskt mönster att börserna generellt sett brukar ju falla när vi är inne i den här perioden där vi bara kan fantisera om hur mycket ska styrräntorna höjas, när ska de höjas och under hur lång period ska de höjas, när vi inte riktigt har fått spelplanen klar för oss. Sen är det som så att när vi väl kommer in i perioden när Fed eller ECB faktiskt börjar höja styrräntorna och blir lite mer tydliga, det här är det vi kommer göra under så här lång tid, så att vi liksom får någonting att förhålla oss till, då brukar börserna börja stiga igen. Och det är väl ungefär där vi är inne i nu då. Vi hade ju första styrräntehöjningen för bara någon vecka sedan då. Så jag tror att tittar vi på historiken så är det nog bra spännande börsläge helt enkelt då. Innan vi kommer in nu på småbolag med det i skolan, så måste jag ändå bara fråga, för man har ju pratat i marknaden om den här mumman med att inflationen stiger och intäkterna, hyrorna har klausuler, de är kopplade till inflationen, det har varit mumma, intäkterna har stigit för många fastighetsbolag samtidigt som finansieringskostnaden inte har stigit i riktigt samma takt. Nu ser vi ändå att räntorna kanske på så sagt börjar stiga, men vissa bolag har lång kapital- och räntebindning, vilket gör att det fortfarande blir mumma under en tid, men börsen är ju framåtblickande. Hur länge kan man liksom befinna sig i den här mumma-perioden, om jag så säger? Ja, men det är väl två saker vi ska skilja på. För det första, inflation är ju som sagt börsen ofta rädd för, men tittar man fundamentalt i bygg- och fastighetsbranschen, då är inflation inget problem, för det är som du säger, intäkterna är ju inlåsta. Bara i år 2022 jämfört med 2021 så kommer ju de här kommersiella hyreskontrakten få automatiska hyresökningar med 2,8% då. Motsvarande tal i Norge, det är också en stor nordisk fastighetsmarknad, är ju 5,2% då. Däremot, som du säger, kostnaden för det lånade kapitalet, det kommer ju också gå upp, men genomsnittlig räntebindningstid bland bolagen är ju ungefär 3 år, så det kommer med andra genomsnittligt röja 3 år innan det blir en meningsfull förändring i räntekostnaden. Det här, så, jag bara frågar en grej som jag inte vet så mycket om, men alltså, som konsument känner man att KPI, det fångar liksom inte upp alltså man, att åka taxi eller gå på restaurang har blivit mycket mer dyrt än vad KPI har visat. Det är liksom, det här plattskärmen som hela tiden går ner, det påverkar. Ja. Så min fråga är liksom, funkar indexeringen? Får fastighetsbolagen vettigt mer betalt när den underliggande kostnadsökningen kan vara liksom lite skild från de här officiella talen som man kan ifrågasätta ibland? Det känner jag när jag ska käka lunch för 145 kronor här i närheten. Det är ont i plånboken. Det är en bra fråga. Jag har inget exakt svar på den frågan. Men jag menar, historiskt sett så har det fungerat bra. Mm. Det kan säkert skilja sig någon del från år till år, men jag menar, the big picture är ju ändå att bolagens intäkter är inflationsskyddade då, men absolut. Men det finns ju en grej till där, att byggkostnaderna, om vi ska bygga ett hus idag, alltså är ju mycket dyrare än det var för ett tag tillbaka. Så att inflation i inputkostnader, det är ju positivt för fastigheternas värde. Ja. Så att det är ju...
Ja, precis. Det är svårt att göra det igen, så att säga. Ja. Det får man också säga. Och hugg verkligen i. Gör det. Hugg i varandra. För det blir, jag älskar den dynamiken. Jag kan säga, min bror håller på att bygga K-Cup i Luleå också. Han jobbar i byggbranschen. Och han skickade till mig förra året. Det var en 30-40-50% jag höjde på det mesta. Förutom gips då. Och det var inte en gång. Det var vid flera tillfällen. Och säger han, fortsatt. Det bara stiger och stiger och stiger och stiger. Mm. Ja. Och det, ta det igen då. Det här diagrammet som Konjunkturinstitutet skickar ut häromdagen. Där man ser på färdiga varor och komponenter för att producera färdiga varor. Det har ju, historiskt har det varit så här, index 15, nu är det på minus 15 för båda. Så det är slut på alla färdiga varor och det är slut på komponenter. Så att det är ju inte konstigt att det blir inflation, och det är ju drivet av att vi har konsumerat så mycket varor. Mm. Det är skönt att det inte är slut på ettor och nollor. Nej, så är det. Digitala affärsmodeller funkar hur bra som helst och är helt skilda från så här eventuella supply chain problem och liknande. Men, och det är intressant det med de här bolagen, ta mjukvarubolagen, att de handlar ju, eller deras inputvara är ju människor, högt kvalificerade människor, så de har ju faktiskt levt med den typen av kostnadsinflation ganska mycket längre. De duktigaste har ju lärt sig hantera det. Så nu i den här mer allmänt inflationistiska världen, då har ju de faktiskt något slags prismakt igen. De kan höja sina utpriser lite mer än vad de någonsin har gjort. Det här är en otroligt intressant punkt. Vi kommer att komma in på den alldeles strax. Men Skoglund, jag ska inte glömma bort dig heller när det kommer till småbolag. Vad är din bild av börsen just nu i ditt univers? Ja, men det är ju, man kan se ganska mycket tuffa saker överallt. Liksom. Inflation, ränteuppgång, krig fruktansvärt och sådär. Men som vi började lite grann på, som vi har sett sista tiden, om vi tar USA framförallt, för där är det mest tydligt tycker jag. Nu har marknaden prisat in den räntehöjningsbana som Fed har sagt. Och då, som Erik var inne på, så har vi sett att Nasdaq då har ju faktiskt börjat gå upp trots att långräntorna går upp då. Så att börsen är ju orolig för det man inte vet. Och nu nästan i USA, nästan, att man sätter en check på det här ränteoron. Ja, men nu vet vi vad Fed ska göra. Långräntorna har gått upp, men de kanske stannar här. Europa ligger lite efter och vi ligger lite efter i den ränteförändringen då. Men tittar man, liksom, alltså, egentligen är det du som är elefanten i rummet, Niklas. Konsumenten. Mm. Alltså den här lunchen för 145 spänn. Kommer du tycka det är okej liksom? Och hur kommer det påverka då? Så att väldigt mycket hänger ju kring konsumentens beteende nu. När vi får ökade kostnader, kommer man fortsätta känna att man kan konsumera? Och om inte det sker, så kommer ju inte de här räntehöjningarna, om konsumenten stannar, så kommer inte centralbankerna kunna höja. Så det är väldigt mycket. I min värld är det väldigt mycket bolag som får komponentbrist och får problem på kort sikt. Men på lång sikt så är det ju ingenting som förändras. Efterfrågan är fortfarande otroligt stark. Liksom skulle man säga nästan överallt. Så att, men då är frågetecknet då konsumenten. Men förlåt om jag tar frågan då kring just den här lunchen då för 145 kronor. För jag förstår ju att insatsvarorna till att föda upp djur och sen slakten allt för dyra, och maten ska transporteras. Och sen är det personalen på restaurangen och Norhammar, det är banne med lokalerna blir dyrare också. Så jag förstår ju vart allting kommer ifrån. Men samtidigt tänker jag, om det nu finns dynamiska effekter. Nu kan jag inte säga när kunderna strömmar tillbaka, för det är ju ganska fullsatt. Det är liksom verkligen ett kosläpp där ute. Men när allting effektiviseras så att säga, och transportkostnader etc. minskar, tror ni att vi får se priser som liksom lite grann faller tillbaka, eller blir det här en ny lägsta nivå? Ja, men jag tror väl att, alltså det är i alla fall min tes, och det är mer kloka människor än vad jag som har sagt, att vi har konsumerat otroligt mycket varor under pandemin. Om det nu blir så att vi kommer ut till restaurangerna som du indikerar och att man åker på semester, så kommer man sluta konsumera produkter. Och då kommer de här flaskhalsarna i supply chain faktiskt gå tillbaka lite grann. Och då kanske inflationen kommer tillbaka. Sen har vi såklart energipriser och kriget och effekterna från Ukraina. Det vet vi ju inte riktigt hur det spelar ut. Så energipriser måste vi nog leva med, att de kommer vara höga. Men den där lunchen, det är så typiska konsumentvaror. Där det blir ju en anpassning och någon slags hedonistisk adaptionsprocess. Och där kommer typiskt sett, de kommer aldrig gå ner. Du kommer inte se en samma ställe en lunch för 135 eller 125. Det kommer ligga kvar. Det kommer ligga kvar. Norhammar, förra året pratades det mycket om
både kontorsdöden, vilket hade varit jobbigt för lunchrestaurangerna såklart i och med att det är många som är på kontoret och jobbar som vill utöta lunch, så, men även döden för stadskärnor. Är den diskussionen helt passé nu? Jag tror att den diskussionen är död faktiskt. Jag tror tvärtom. Nu kommer väl värdet av att både jobba på ett riktigt bra kontorsplats, på en riktigt bra, i ett riktigt bra läge, och också ha en bra lunchupplevelse. Värdet av det kommer bli ännu högre nu än tidigare. Då har vi upplevt att det är ganska tråkigt att sitta ensam hemma. Men för att prata fastighetsbransch då, jag tror att värdet av just det här läget, eller mikroläget, kommer vara ännu högre. Så nu är det viktigt att verkligen göra sin hemläxa när man gör en fastighetsinvestering. Titta på läge. Det ska vara bra land, det ska vara en bra stad, det ska vara ett bra läge i den bra staden. Så vad favoriserar du där? Vilken typ av fastigheter är det du favoriserar och vilka lägen är det? Ja, det var en mer generell kommentar. Det är väl andra saker som egentligen styr våra placeringar. Men jag förutsätter ju att bolagen som är på börsen, det är ju väldigt kompetenta ledningar och erfarna ledningar, och de gör ju naturligtvis den här analysen. Så att generellt sett så är det väl fastighetsbolagen på börsen har ju generellt ett bättre läge än fastighetsbolag utanför börsen, skulle jag gissa på då. Men så liksom vi styr våra placeringar utifrån andra aspekter just nu då. Men är det liksom centrala AAA-lägen mycket låg avkastningskrav, eller letar du lite grann utanför och försöker hitta lite mer saftig yield? Ja, precis. Då är vi inne på, tillbaka till inflationsdiskussionen då. Jag tror ju att när vi har högre inflation, högre alternativkostnad, då blir värdet av en tillgång som producerar höga kassaflöden här och nu blir ju mer värd då. Så vi försöker ju nu placera pengarna i bolag som faktiskt äger hus som genererar hög avkastning nu. Och vi har viktat ner den typen av bolag som äger lite mer lågavkastande tillgångar, eller bolag som producerar byggnader som är klara om några år och där det tar flera år innan de faktiskt börjar generera kassaflöden. Så just kassaflöde här och nu är ju mer värt nu än tidigare. Och det innebär i praktiken hellre att vi äger kanske ett industrihus någonstans utanför en stad som kanske har en avkastning på 5-6% jämfört med att äga en hyresbostadsfastighet i citykärnan som kanske avkastar bara 2% då. Båda är säkert jättebra på lång sikt, men på kort sikt tror vi mer den här höga kastande industrihuset är mer attraktivt. Men har jag också förstått det rätt, som om den här oron när man tänker på fastigheter och stigande räntor, att det är en myt? Det är i allra högsta grad en myt. Det finns ingenting som tyder på att fastighetsbranschen mår dåligt i tider med hög inflation. Det som är viktigt för fastighetsbranschen, det är ju reala räntor, alltså det reala priset på lånat kapital. Det är när de reala räntorna, en sån här credit crunch eller finanskris, det är när det händer. Det är absolut inte bra för en kapitaltung bransch som bygger fastighet då. Och jag menar, vi håller ju på att se precis det omvända. Nominell inflation, nominella räntor är sannolikt på väg upp. Nominella räntorna, alltså centralbanken kommer inte våga höja styrräntorna så mycket som de annars hade gjort, givet att de inte bara ska fighta inflation, de ska ju också åstadkomma stabilitet då. Så jag tror att vi kommer få se en kombination med högre inflation men inte fullt så höga styrräntehöjningar, och det innebär ju att reala räntorna kommer ju faktiskt vara fortsatt mycket låga eller kanske till och med falla, och det är väldigt bra för alla typer av finansiella tillgångar, börsen som är det, men även för fastigheter. Skoglund, vi har ju sett småbolagen lite tillväxtorienterat kanske, för du har ju i alla fall historiskt haft lite 50-50 värdetillväxt om man ska kategorisera in dem i två fack. Men allt jämt sedan 9 november 2020, Pfizer-BioNTech-beskedet där, när vi insåg att det finns förhoppningsvis ett slut på pandemin, så såg vi ju en rejäl rotation tillbaka till mer av värde, och det har väl varit någon form av finansiell pingpong sedan dess. Men högt värderad tillväxt har ju haft det väldigt tufft. Hur påverkas småbolag av, liksom, av stigande ränta? Och både bolagen, alltså hur bolagen påverkas, men även kanske värderingen och börsens aptit för småbolag? Alltså, historiskt så har faktiskt värdering inte varit en bra mått att gå. När du ser att börsen går ner, då är
faktiskt estimatstabilitet är det som håller bäst genom nedgångsfaser då. Men som inflation och räntor upp, som vi sa tidigare, det påverkar konsumenten till slut då. Det är ju det viktigaste att hålla koll på. Och tittar man generellt på småbolag, alltså vi investerar ju brett i alla sektorer, så det finns ju många olika delar som, många utmaningar. Men vi, framförallt här på slutet, så har vi ju då tittat kanske lite som Peter var inne på, kassaflöden här och nu, och då finns det ju vissa digitala bolag, men även Trelleborg häromdagen som kom ett stort uppköp, de sålde en stor del av sin verksamhet, och det hade ju inte börsen prisat in. Så vissa av de här aktierna är fortfarande väldigt billiga då, och har växande verksamheter, så att det är ju inget, det var inget bra svar egentligen, men det är lite, jag ska säga, det vi tittar på mer, jag tänker mer långsiktigt liksom, nu när börsen har gått ner så här och okej, nästa kvartal, vi vet att det kommer komma fler vinstvarningar, för det kommer vara problem i många supply chain, och då är frågan, vad har börsen prisat in lite grann? Och då tycker jag väl inom vissa liksom generellt, så har man prisat in ganska mycket, och kanske inte minst i vissa digitala bolag, dataspelsbolag och sådär, det har ju varit väldigt out of favor, men känns som att det börjar liksom bottna ur nu lite grann. Och jag ska bara en till där. Jag älskar utsvävningar. Jag tror ändå att på något sätt liksom value eller tillväxt, jag tror ändå man ska tänka lite pandemivinnare, pandemiförlorare. Jag tror ändå att konsumenten vill ju konsumera restaurang, man vill komma tillbaka till kontoren, man vill liksom, man vill träffas och umgås, och det tror jag kommer vara en ganska stark drivkraft framåt. Och man kanske har producerat klar, eller konsumerat ganska mycket varor, och kanske inte kommer konsumera riktigt lika mycket varor. Även om, jag menar, arbetslösheten i USA är ju liksom ultralåg och är på väg ner här också. Håller det i sig, så kommer ju konjunkturen takta på, antar jag. Ja, för där tycker jag också att man ska påminna sig själv om, även innan invasionen av Ukraina 24 februari, så hade ju breda Stockholmsbörsen, där var ju nedgången på 37% från respektive 52 veckors högsta. Indexen är ju som bekant värdeviktad, det behöver jag inte säga till er, men kanske till de som tittar på det här och påminner om det också. Så vi har ju en rejäl nedgång i ryggen, och jag blir lite nyfiken på den här konjunkturrapporten som du refererar till, när man inser så här, vi har inga lager. Och vi har inga komponenter. Och jag tänker mig att de mindre bolagen kanske har det lite tuffare med försörjningskedjor, och kanske lite mindre med ekonomiska muskler när det kommer till att hålla stora lager etc. Å andra sidan är de mer agila och kan vara lite entreprenörsdrivna och jobba runt det där på ett bättre... Alltså, ja, för jag det vill... finns lite av både och, tycker jag ändå. Ja, och kapa mig vid fotknällarna här, för det är svaret jag vill ha ut. Det är en ledande fråga, men jag vill nästan ändå... Jag vill höra att de ändå klarar sig riktigt bra, ja, ändå. Det som har hänt nu, det är ju att eftersom det har varit så ont om grejer, så prishöjningar har man ju tryckt igenom även till biltillverkare. De har ju tvingats, det finns inga grejer, vill du ha den här grejen, annars levererar det till någon annan. Så prishöjningar har ju de mindre bolagen fått igenom väldigt brett, så får vi se om det fortsätter vara så. Det har ju varit positivt. Det kommer en görgod fråga till dig alldeles strax, men jag måste ändå bara fråga, vinstvarningen. Vi hade både Nolato och Volati i Husqvarna. Nolato var ner 16% som mest, Volati var ner 15%, Husqvarna var ner 8,8%, sen så återhämtade de sig lite grann. Det tyder för mig på att man kanske inte riktigt hade räknat med de här vinstvarningarna. Å andra sidan, så det man lyfter upp med flaskhalsproblematik, försörjningskedja, kriget i Ukraina, det påverkar ju faktiskt också alla. Men börsen hade stigit 17% på 17 dagar från botten 7 mars. Så viss fallhöjd finns det ju ändå, så att säga. Men jag tänker med Husqvarna, det är ju det jag hör nu, det är ju att det är inga problem för bolagen, precis som du är in på nu, att höja priserna, men man måste ju också kunna leverera. Ja. Vi vet ju att du älskar Husqvarna. Ge oss bara taken nu, i och med att de har bjudit på en vinstvarning. Vad ska man tänka på? Nej, men såklart stort inte. Innehav i fonden. Stort innehav i fonden är inte kul, och jag tror ju att de är ju en vinnare på sikt på hållbarhet och elektrifiering och allt det där. Men förra året hade de ett problem med ett motstånd. Det stod i tidningen och det var recalls så här, vet. Och då var man orolig. Men det producerade de ju kapp i Q3. Nu har de ju sagt att de saknar en krets, och det var ju dumt att de inte hade tänkt på det, men nu man ska ju inte helt liksom. Det är inte omöjligt att de producerar i kapp under Q2. Och eftersom efterfrågan, och kommer tillbaka till konsumenten, efterfrågan är ju fortfarande ultrastark.
alltså från både liksom de som säljer och dealers. Så, här. Så att det är ju brist på robotgräsklippare överallt. Så att vi får väl se lite grann. Men det är uppenbart, alltså, och här väljer jag då, och det har ju varit så historiskt också. Man kan halka efter ett år som förvaltare, eller man har fel aktie. Men om du tittar långsiktigt så kommer det där oftast i kapp. Liksom. Och jag tror Husqvarna, jag tror ju det kommer att vara ett helt annat bolag om 5 år. Vi kommer mer prata om ett robotbolag etc. Så att, jag tror ju fortfarande det är väldigt spännande. Men som inte konsumenten eller bolagens efterfrågan rullar över, så är det kanske lite grann. Det är jobbigt att det inte går att leverera, men det hade varit värre om efterfrågan inte hade funnits. Exakt. Mm. Springkorn, någonting som jag tycker är oerhört intressant nu. Tech Rebound, det var för flera veckor sedan så hade varannan aktie på Nasdaq tappat 50%. Tittar man på de bolagen som hade halverat så var nedgången 73%. Mycket olönsam tech som gick allra sämst. Och så, lite bättre bland de mer stabila bolagen. Om vi börjar där, för det är jättebra, för gammel tech, om man får säga så, de har ju inte så höga värderingar. Du kan få betala mer för en dagligvarukedja i Sverige än ett gammel techbolag. Som gammel tech betyder inte dåligt på något och sätt. Gammel tech betyder oftast bara 15-20% tillväxt. Ja, men, och de bolagen som handlas, jag menar 2018, 80% av bolagen som kom in på amerikanska börsen gick inte med vinst bottom line. Mm. Och när man inte kollar på PE-tal utan man pratar om price sales på 50-60. Mm. Ge oss bara en duvning i den här nedgången som har varit, de här som har haft okej värderingar till de som har haft galna värderingar. Och det finns ytterligare en komponent där i att och det har lite grann med bolagsstyrning och governance att göra, och om man kan vara lite orolig för någonting. Jag menar, amerikansk tech, USA som ekonomi, det föder ju fram otroligt mycket fina bolag. Men ett problem är att man har den här gap-redovisning och non-gap, alltså justerade tal. Oftast den stora justeringen är då kostnaderna för optioner. Mm. Så där, de har positiva kassaflöden, någon slags adjusted metrics, så går de plus då. Men sen så med officiella redovisning så är man nere på djupa röda siffror. Det är ganska vanligt. Sen kan man också, normalt sett så börjar ett bolag som har nått en viss skala som växer 30% i en digital miljö bör ju ha en nästan grotesk lönsamhet. För det går nästan inte att hålla emot. Om du har bruttomarginaler på 90% så ska ju EBIT bara explodera uppåt. Ändå så gör de inte det överallt. Det är sådana där små saker som man kanske inte tänker på till vardags, men som vi ändå behöver fundera på innan vi försöker välja ut de här bolagen. Mm. Jag tycker som tidigare då att det är intressant att ränteuppgångarna har påverkat, och helt naturligt, det är långdurationsaktier. De ska ju få lite pisk när långräntan, bara momentant sådär. Bättre än fågel i handen än 10 i skogen. Ja, typ så. Men nu gör de inte det längre den här gången, vilket är väldigt intressant. Och det är någonting som är nytt. Så jag tror väl någonstans att vi har fått lite mer fast mark under fötterna, som sagt. Och utblicken är ju väldigt, väldigt bra, men inte minst för mjukvara då, som har de här möjligheterna att öka priserna lite mer. Det har vi hört i flera fall. En median organisk tillväxt på 25% någonstans i portföljen. Bibehållna eller stigande marginaler. Det känns som en väldigt trevlig miljö att vara i. Någonstans ändå, det är klart att det är USA som driver börsen, även om ni också letar bolag på hemmaplan. Allt jämt sen 7 mars när börsen bottnade under ganska dramatiska former. Det var rejäla säljtryck, inte minst i Europa, när många dumpade Europa. Sen dess har vi fått ett ganska rejält uppställ. Och tittar man på mars så har ju Nasdaq faktiskt dragit iväg jämfört med S&P 500. Det man glömmer lite grann här, tänker jag, det är att S&P 500 har ju också en väldigt hög tech-koncentration. Jag tror säkert att den är 40%. När du räknar med alla tre subsektorer sammantaget. Men är det här, du behöver inte svara, men du måste svara. är det här... Jag känner armen uppvriden så här. Är det hållbart? Nej, men är det här någon form av bottenkänning vi kanske ser för tech just nu? För det jag tänker här, för Skoglund, kanske lite jobbigt med komponentbrist etc. Man vill producera mycket, men det som är bra för Skoglund är att efterfrågan finns ändå där. Norhammar, det är klart att
även om han letar lite mera full fart framåt, men så har han ju ändå bolag med förvaltande bestånd redan i dagsläget. Och uppenbarligen har vi lärt oss nu här att värdet på dem stiger ju takt med att priserna för att bygga nytt också durationen stiger. Durationen på en fastighet är ju också enorm, så där har du också den momentana, kanske avkastningsrelaterade komponenten. Men, du har ju inte samma inflationsimpuls. Därför ser du stigande vara. Ska du producera mat eller bilar, så är du beroende av spannmålspriser, du är beroende av stålpriser, du ska transportera den här produkten till slutkunder och då är du beroende av olja och energi. Det priset har stigit. Allt blir bara dyrt. Men det är klart att de är påverkade till viss del direkt. Medicinteknik inte minst. Där finns det också komponenter. Sen är de ju påverkade i att de här bolagen kan ju inte växa i ett vakuum. Alltså dödar liksom inflation och räntor resten av ekonomin. Någonstans där, längst ut i kedjan har du en konsument någonstans. Och då, om det går dåligt, då kan inte de här bolagen växa till oändligheten för sig själva. Sälja grejer till varandra liksom så här. Men, utan allting hänger ju ihop. Och någonting som vi inte har pratat om, det är ju som adderar kanske den riskkomponenten som kan förklara varför vi ser ganska låga värderingar även för verkligt växande bolag. Och det är ju den nya världsordningen som ska klarna någonstans när krigets dimma lättar. Mm. Alltså Rysslands invasion och aggression och fullständiga våldtäkt av Ukraina, det är ju någonting helt nytt. Krig i Europa. Mm. Vi har tvingats, alla kollektivt, kanske omedvetet, så måste vi applicera en existentiell riskpremie på marknaden. Och nu blir det väldigt allvarligt och dramatiskt sådär. Men någonstans så är det där man kan hitta en förklaring. Och någonstans så kommer det att klarna även vad som händer långsiktigt. Hur makterna kommer att se ut i världen. Och tittar vi bortom det, tittar vi in i 23, 24, 25, så ser det fantastiskt bra ut. Man ska vara, jag förstår att man ska vara försiktig med hur man formulerar sig, men jag ska formulera på det här sättet ändå. Rejält kraftigt stigande priser på insatsvaror, stigande priser på all energi för att transportera alla produkter. Det är jättestort inflationistiskt tryck på producerande bolag. Men det är det här jag ändå tänker, kan det finnas en sannolikhet att digitala bolag kan bli, och det jag menar med ord här, jag vill inte säga safe haven, men jag säger det ändå. Det som ska ge dig för det argumentet är ju att som jag sa tidigare, att de här bolagen har ändå levt ganska länge med en alldeles särskild typ av inflation. Alltså löneinflation till personalen. För de får inte få tag i personal. Ja, men de är knappa resurser och det är väldigt skillade människor som har vett att ta betalt. Så att det är klart att de har ju tvingats hantera det här. Mm. Under ganska lång tid. Så att någonstans så är det, där är inflationsrisken återigen på uppsidan. Vi ser alltså högre prisökningar och en större andel av kunderna som accepterar prisökningarna. Så nettoprisökningen kommer ju i år bli mycket bättre för mjukvarubolag. Dataspel, digitala bolag, samma där, löneinflation, men också en latent prismakt. Jag hör mycket prat nu om ett premiumspel, premiumdataspel som är riktigt, riktigt bra. Det är typ på 25 år så har datakraften blivit 4000 gånger bättre. Det är klart att grafik, upplevelse och storytelling, allting har blivit vansinnigt mycket bättre. Så per nytta för mig som dataspelare så har det haft en enorm deflation de senaste 20 åren. Det är klart att man då skulle kunna börja lyfta priserna lite grann. Mm. Det kanske ska kosta 600, 700, kanske 1200 för ett bra dataspel. Mm. Som du ändå använder kanske i tusentals timmar, så kostnaden per timme eller per lyckoenhet någonstans. Det blir ju fortfarande extremt låg. Mm. Så där har du ju också potential för bättre priser även bland de bolagen. Mm. Norhammar, vi pratar kriget nu precis. Kokarna står ju där de står. Ja. Så är det ju. Ja. Men om man ska vara riktigt mörk och deppig, dit ska vi ju såklart inte gå. Men ser du någon form av tendens till krigsrabatt i sektorn? Finns det en sån oro alls idag? Ja, men som vi sa inledningsvis. Förutom den generella. Ja, precis. Nej, men inte sektorspecifikt, det skulle jag inte säga. Men visst finns väl en krigsrabatt generellt på börsen. Bolagsvinster har ökat, men kurserna har fallit, så visst är de ju billiga. Jag skulle vilja gå tillbaka till en värderingsdiskussion. Vi ska inte glömma att vi kom ifrån en period
alltså oktober, november i fjol, var ju helt galen på börsen. Då fick ju tillväxtbolag enormt höga värderingar oavsett sektor. Det gällde även inom fastighetssektorn, men också techsektorn och vidare. För då levde vi i tron att vi kommer ha låga alternativkostnader forever, och det var bolag som växte. Så värdering var ju liksom aldrig ett argument överhuvudtaget. Man ville bara äga bolag som växte vinsten. Och sen plötsligt så händer det någonting med att den här inflationen inte är transitor, utan den ska faktiskt bli kvar. Och vips så ställer finansiella marknaden om. Så att jag tror de där enorma värderingsexcesserna som vi såg oktober-november, dit kommer vi inte komma tillbaka. Vi pratar oktober-november 2020 va? 2021 pratar jag. Hela 2021 har ju varit, de här digitala bolagen har varit ganska utmanade och gått ganska dåligt. Ja, och jag pratar väl mer min sektor, men, ja, men generellt sett på börsen så kommer vi ändå från... Ja, men jag håller med, så typ compounders och liknande, ja, alltså förvärvande bolag, ja, industribolag, Atlas Copco, PE50. Men jag håller med, det har ju varit... Det har ju varit, ja. 2020 var iskallt för dig och glödhet för dig. Ja, men ja, pyspunkan kanske kom lite tidigare i techsektorn, ja, än man gjorde i fastighetssektorn. Men, absolut. Men jag tror vi kan vara överens om att vi kom båda från en ganska höga värderingar. Så. Mm. Och jag tror fortfarande det är superattraktivt att äga bolag som kommer öka vinsten och öka värdet för aktieägarna. Mm. Men vi kommer nog aldrig mer sätta samma höga värdering som tippel på den vinsten som vi gjorde då 2020 för dig, 2021 för mig. Mm. Det tror jag är en sån här viktig... Men det är en ganska skön situation att vara i. Ja. Alltså, jag vet inte vad du tycker, men det okej, låt oss inte förvänta oss några multipeluppgångar härifrån. Nej. Låt oss bara leva med den vinsttillväxten, kassaflöden. Men det ser ju jättebra ut. Det ser jättebra ut, jag håller med. Och för att förtydliga det, alltså återigen, fördelen med bygg och fastighet, det är ju en ganska transparent sektor, för hyresintäkterna är ju inlåsta och mycket av kostnaderna är också inlåsta, så vi kan med ganska god säkerhet uttala oss om vad vinsterna är på väg då. Och enligt våra senaste prognoser så kommer ju kassaflödet per aktie fortsätta stiga 2022 och ser ut att stiga även 2023 då. Och återigen, bolag som stiger eller som ökar sitt kassaflöde per aktie brukar få se en positiv avkastning på börsen helt enkelt, antingen via kursuppgång eller via utdelning då. Så att jag håller med dig, det är ju egentligen ett bra läge nu, för nu kan vi koncentrera oss på vad bolagen ska göra med vinsterna och kanske lägga mindre tid på de här multipelexcesserna. Ja, exakt. Så om vi kör rödljus då, Skoglund. Värderingar av småbolag, rött, gult, grönt? Jag skulle säga grönt på lång sikt. Mm. Och kort sikt då? Ja, då är det väl gult då. Ja, jag vet inte vad grönt och gult blir om man blandar, det blir lite brunt. Ja. Ja. Nej, men det är ju... Fortsätter. Mm-hmm. Norrhammar? Värderingsmässigt, ja, jag tror ju ändå grönt. Mm. Värderingarna ska upp. Ni är positiva. Värderingarna ska upp. Skönt. På stigande vinster dessutom. Men inte tillbaka till gamla höjder. Mm. Springkorn, jag tror jag vet vad du säger. Ja, men det är så mycket grönish, verkligen. Mm. Verkligen. Kul. Jag tänker mig också, om vi någonstans bara ska sammanfatta det här. Innan jag gör det, jag ska bara flika in en grej. Bara. Mm. Om vi har ju kronor i våran plånbok. Om man tittar tillbaka just det här aktier som en inflationshedge generellt. Mm. Om vi jämför med schweizerfrangen. Vi hade haft schweizerfrangen. Nej, men extremt alltså, exempel. Mm. Ja, hade du köpt liksom då, räntefonder för 30 år sedan eller vad det nu är. Då, schweizerfrangen har väl blivit 8 gånger starkare än kronan. Mm. Om du vill få samma köp... Om du planerar att åka till Schweiz kommande 5 åren. Och du vill behålla din köpkraft. Då är ju aktier... det tillgångslag som du kan ha och få, för att om man företagen lyckas höja sina vinster så kommer du ju följa med. Och på det temat så hörde jag alldeles nyligen från en bekant att en öl i Schweiz är billigare än i Stockholm. Ja, kanske vi ska åka till Schweiz. Trots frangen. Det är intressant alltså. För det hör man ju nu, att en öl kostar, någon som köpte 2 öl för 250 spänn, det är ju inte billigt att köpa en öl faktiskt. På tal om fredagsmys. Nej, det hade blivit low yield för mig i sådana fall. Jag hade nog kört alkoholfritt då. Ja, det är ett bra val. Det är ett bra val. Är det här, tiden springer fort när man har roligt. Vi måste börja runda av, för Blomman har redan för säkert 10 minuter sedan sagt att nu har det gått 30 minuter. Men jag snosade Blomman. Men jag tänker någonstans att en myt är ju när det är inflation. Då säger man, hur skyddar man sina pengar? Och så pratar man om guld
och fastigheter och skog etc. Och med all respekt, några har man fastigheter, men det känns ju ändå som att aktier överlag är en ganska bra inflationshedge, och vi ser att bolagen orkar höja priserna, och någonstans så kanske inflationen faller tillbaka och de kan effektivisera lite grann så att man kan höja lönsamheten lite mer bara än inputpriserna. Är er bild att aktiemarknaden är en fullgod hedge som man är lite långsiktig? Men lite grann historie. Jag var inte med och investerade på 70-talet, men jag har ändå läst lite om vad som hände då. Och typiskt sett, Sverige var väldigt mycket en industrination, och det man lurade sig lite av, vinsterna steg jättebra trots att personalen skulle ha 20% löneökningar och så vidare och så vidare. Men det som verkligen tog stryk, det var ju kassaflödena. De där vinsterna, det var bara lagervinster liksom. Så det om något ska man väl hålla lite koll på, hänger kassaflödet med, tycker jag. Det är som, sen kan vi inte dra så himla mycket slutsatser från 70-talet, för det var en helt annan värld. Och sen en annan som är annorlunda. Nu kommer vi från en väldigt lågräntemiljö och så har vi inflation. Och så, vad händer mellan 0 och 1% för Riksbanken då? Hur mycket påverkar det konsumenten? Hur mycket påverkar det tillgångspriser? Jag har ju någon egen tanke om att från 0 upp till kanske 2 så påverkar det kanske liksom inte riktigt så mycket. Mm. Alltså innan har vi ju kommit med haft lite högre räntor då. Mm. Och det gäller även det här aktier som tillgångsslag. Alltså vi får ju inte någon ränta på banken förrän kanske Riksbanken är uppe på 1,5 eller någonting. Så att du fortfarande, hur ska du få avkastning? Exakt. Enig. Jag tror också, jag menar, det här handlar ju om vilka bolag som har pricing power, som har bra produkter. Och jag skulle väl gissa på att bolagen på börsen har ju generellt sett högre pricing power än bolag utanför börsen. Det är de många bra bolag på börsen. Så att jag tror att börsen är en rimligt bra hedge mot inflation på längre sikt. På kort sikt kan allt hända, enskilda bolag kan allt hända, men om tittar på börsindex så tror jag det kommer fungera rimligt bra. Ja, nu har vi en ganska hög alternativkostnad också att ha pengarna i madrassen. I alla fall just nu. Plötsligt. Ja, exakt. Sista avslutande frågan. Vad tycker ni är roligast? Prata rapportsäsong eller vad vi tror om helåret? Vilken ska vi ta? Rapportsäsong. Då tar vi rapportsäsongen. Ja. Vi börjar här med dig, Springkorn. Nej, men varför säger jag det då? Det är för att jag menar, det är, normalt sett så är rapportsäsongerna är det när bolagen som vi investerar, när de visar upp vad de gör, så ser det, blir det tydligt för folk att det här är strukturellt växande verksamheter som levererar väldigt fin organisk tillväxt och god lönsamhet. Så det är väl, jag ser fram emot Q1-säsongen. Det gör vi. Enig, jag ser också fram emot Q1-säsongen. Jag tror vi kommer få riktigt bra signaler från de flesta sektorer, men jag tittar som sagt mest på bygg- och fastighetsbranschen, och vad jag har förstått så är det full fart där ute, hög efterfrågan på lokaler, framtidstron finns kvar. Det är en stor diskrepans vad som händer på börsen och i verkligheten i Sverige och i Norden just nu, så jag tror att det blir en riktigt bra rapportsäsong, och det är kul att få en sån här reality check lite då och då. Ja, börsen är lite av en drama queen. Ja, jag tror orderingång och efterfrågan kommer att se jättebra ut. Sen så kommer det bli lite mer jobbigt när man pratar kostnadsökningar och inflation och sådär för bolagen. Men det är ju som Erik var inne på, det är ju examensdags, och det är ju roligt med rapportsäsong. Är det eventuell guidance och vad bolagen säger framåt som ni tycker är viktigast nu då? Guidance är inte så vanligt. Men i Danmark är ju guider alla, men har väl blivit lite grann funnits ett behov av ändå att lätta lite på förlåten vad bolagen tror egentligen om året också. Det där är en farlig väg att gå, för har du väl börjat guida så kan du aldrig sluta. Nej, exakt. Det är som att instifta en utdelning. Alltså, tar du bort den så är det ju... Ja, men det kan man göra som bankerna gör. Vi ser, det här är ordinarie utdelning, sen lägger vi in en extra utdelning. Ja, för den kan vi rycka mycket snabbare. Den ordinarie, den är någonstans helig, va? Man kan fundera på när den där extra utdelningen till slut blir ordinarie, när den har varit väldigt extra väldigt lång tid. Exakt, ja. Hörrni, tusen tack för att ni kom hit. Det har varit fantastiskt roligt. Trevlig helg på er. Och god avkastning på er. Happy Friday. Happy Friday. Trevlig helg. Hej. Och stort tack för att vi tittar på det här. Trevlig helg.